Padel är en blandning mellan tennis och squash. Så vi har glasväggar som liknar squashen och sen är det tennisnät på banan. När man spelar padel så är man två stycken på varsin sida. Man spelar mot varandra. En bra sak med padel är att det är inglasat. I och med att bollen kommer tillbaka in i spel nästan hela tiden så blir bollarna väldigt långa. Ja, bollen är lite mjukare än en tennisboll. Rack är ju såna här lite beachaktiga rack som är gjorda av hårdplast på utsidan. De är ganska små. Det fantastiska med padel är att alla kan spela. Det är väldigt liten tröskel för att komma in i padel. Det är mjukt. Alla åldrar funkar det för. Det tar inte så mycket på knäna. Och det är helt enkelt lätt att komma igång. Vad är det som är roligt då? För att det är en ny sport. Och den tar ju vid tennisen, fast typ den här glädjen man hade när man började med tennisen. När man började med tennisen och man kunde leka sig fram och känna sig fram och sådär. Utmaningen när man spelar två mot två, att man, det krävs att sin partner spelar på rätt sätt och man kombinerar olika slag och strategier på det sättet. Så det är en väldigt strategisk sport också, taktisk sport. Padel blir större och större. I och med att det är så många som kan utöva det, då tror jag att det kommer växa även i Sverige. Spanien är det ju Spaniens näst största sport efter fotboll. 2 miljoner utövare. Så det är häftigt. Och jag tror att det kommer komma mer och mer i Sverige också. Racket Clinic har vi för att kunna hjälpa folk som vill utveckla sig i racketsporten. Vi ger privat träning och vi gör företagsverksamhet. I Racket Clinic så har vi olika privattränare som kan hjälpa till med padel och squash och tennis. Här i Ramlö så har vi 4 innebanor och en utebana. Anläggningen som har funnits nu i 2 år är en av de större i Sverige faktiskt. Och är man sugen på att börja lira så är det bara att komma upp. Vi har nybörjargrupper för alla, för unga och vuxna. Och vi utvecklas ständigt så det känns väldigt roligt. Och bara komma upp.